Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Idag är det onsdag den 6 mars. Klockan är 20:20 och jag tänkte göra lite frukost. Jag tänkte att ni skulle få hänga med mig idag. För jag ska nämligen in till stan och träffa min vän Bianca. Hon var ju med i en tidigare vlogg också. När vi fikade och lunchade och allt sånt. Så nu så ska vi träffa henne idag igen. Så det ska bli supermysigt att få träffa henne. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska typ luncha. Så jag ska vara där inne i stan klockan 2. Så det blir en ganska sen lunch. Men hon har en arbetsintervju klockan 1. Så då är det bättre att vi ses efteråt. Men som sagt, nu är klockan 20:20. Och jag tänkte äta lite lunch. Jag vill gärna äta en stor lunch eftersom att det blir en sen lunch. Nu på morgonen så har jag inte gjort så mycket. Jag har duschat, jag har fixat mig, jag har fixat håret, klätt på mig. Jag har degat väldigt. Alltså jag gick upp vid 9. Alltså jag tycker att jag har blivit liksom världens latmask som sover till 9 på en vardag. Nej, det funkar inte. Vad vill jag ha? Vad vill jag ha? Så, jag tänkte göra 2 jordnötssmör med bananmackor. Så jag ska rosta det här och det här är något längtanbröd. Klassiskt mörkt bröd, fullkornsråg, surdeg. Så, nu är de nere i rosten. Är det bara jag som tar bort liksom de här grejerna? Jag vet att det sitter mest protein i de där små strängarna, men jag tycker de smakar så himla bäst. Så det är inget gott att äta. Vad tycker ni om mitt hår? Förra videon så såg ni ju inte håret jättebra. Det var inte så, alltså det var inte världens, alltså det var inte stylat, det var väldigt så här fluffigt för att det var så himla nygjort. Nu har jag ändå fått duscha några gånger, fått fixa det på eget sätt. Och jag är helt ärligt, jag är så nöjd. Älskar det här långa håret. Nu är mina mackor klara. Mums. Det här är det som jag jättegärna äter och det är vanligt jordnötssmör och det är creamy. Min familj gillar crunchy, vill jag ändå säga. Eller det är det som jag mest köper, men jag älskar creamy. Nej men mitt hår, alltså jag är verkligen svinnöjd. Dock så kommer jag bli lite ljusare alltså i slutet på månaden. För det här var egentligen en grundfärg som vi skulle göra. Det var ju liksom inte målet att bli den här halvblonda färgen. Även fast jag tycker att det är väldigt fint så är det inte alltså originalidén. Men Sanna är så himla duktig och kan göra liksom vilket hår som helst ser bra ut i vilken färg. Nej men så tanken är väl att jag ska bli lite ljusare. Ja, jag tror att det kommer bli fett. Jag tror att det kommer bli fett. Till sommar så är det ju härligt att vara lite ljusare blond. Tycker jag. Och sen, alltså, ni är verkligen så här diverade på hälften om vad ni tycker mitt hår ser bäst ut i. Ni är verkligen så här kort, platinablont och andra är så här brunt, oavsett kort eller långt. Och ni är liksom verkligen så himla stor del, alltså det är så här 50 där, 50 där. Och då kan jag inte välja utan då måste jag få välja själv. Och då liksom kör jag liksom, då kör jag gärna lite blondare längre. Alltså det är klart att jag tycker om det korta också men jag trivs bättre i längre. Jag känner mig mer som mig själv. Jag känner att jag får mer karaktär i längre hår. Och allt är bara mycket. Alltså jag blir så bekväm i mitt egna skinn när jag har längre hår. Jag vet inte varför det är så. Men det har varit så ända sedan jag var liten. Alltså jag använde ju löshår när jag var 12 liksom. Så det. Nej, alltså jag var typ 11, 10. Jag skämtar inte. Jag tror att det är en
så här bekvämlighets eller så här trygghetsgrej. Det här blir min frukost idag. Banan och jordnötssmör toast med blåbär. Vi köper den här. Apelsinjuice och grapefruit. Hur säger man grapefruit på svenska? Orange and red grapefruit. Grapfrukt. Nej, men på riktigt, hur säger man? Grapefrukt. Ja, skitsamma. Nu har jag käkat upp min frukost och sitter fortfarande kvar på min juice. Alltså igår, nej, var igår? I förrgår. Så tittade jag på A Star Is Born. Och jag vet att jag är liksom den sista människan på hela jorden att se den filmen. Men jag såg den så sent för att alla har liksom hypat upp den. Och då vill inte jag så här, ge folk den chansen att liksom låta dem ha rätt typ. Eller så alltså, de har ju så här, typ förstört hypen för mig. Så här, de bara, men gud den är så bra, du bara måste se den. Och det är det enda jag har hört om den här filmen, att den är så bra. Och då är det så här. Jag vet inte, jag blev bara otaggad typ. För att så här, då har jag höjt upp mina förväntningar och sen så bara, tänk om jag tycker den är skit typ. Eller jag vet inte, jag fungerar sådär. I alla fall, sen så tittade jag på den igår. För nu har den kommit ut på Viaplay. Och den var så bra. Jag är största tenten. Den var faktiskt så jävla bra. Grät självklart för att jag är så jävla sentimental. Jag har känslorna liksom som ett plåster på huden. Men faktiskt, shit, den var värd att se. Men jag ska inte sitta och liksom pusha er till att se den filmen om ni inte har sett. För att det hatade jag när folk gjorde med mig. Alltså nu vill inte jag så här bara ha hela, alltså första delen av vloggen så här, som en snackdel. Men jag vill typ ändå så här prata lite mer. För jag känner typ att det var fett länge sedan som jag typ bara satt ner och pratade mer. Eller satt ner och satt ner. Men det var liksom, det var ett tag sedan som jag faktiskt var väldigt aktiv på YouTube. Och jag vet inte varför det har varit så. Eller jag tror att det har blivit bara mycket förändringar med att jag har flyttat hem igen. Det har blivit mycket förändringar med att jag har ett långdistansförhållande. Så att jag gärna försvinner från mina sociala medier när Felix är hemma. Han är ju inte den som gärna sitter framför kameran. Alltså han kan lätt stå bakom kameran, men jag vet inte. Ja. Och sen har jag haft nu i vintras. Eller ja, det är väl fortfarande vinter, men december, februari, januari liksom. Var det ens rätt ordning? Typ den tiden så jag har haft bara en jobbig period. Där jag har varit omotiverad till att synas typ. Eller alltså, ja okej, det är lite bra. Och jag vet att det kan liksom låta triggande för vissa. Så om det här triggar er, spola fram till den här tiden. Jag har bara varit jätteomotiverad till att vlogga, ladda upp bilder på Instagram, ta bilder generellt och gå på event eller gå ut och festa. För att jag har varit så himla kritisk mot mig själv och mitt utseende och jada jada jada. Jag har bara haft så här en ful period. Men jag har även skrivit om det här på bloggen. Så vissa av er vet ju redan om ni har läst det. Men jag har bara haft så här en ful period. Jag har bara haft så här dålig självkänsla period. Och det är ju väldigt svårt för att jag som en offentlig person och som har någon som ändå ser upp till mig. Det blir som press på mig då att så här, jag måste älska mig själv och jag måste ha världens självförtroende. För det går ju inte att vara en förebild och inte tro på sig själv typ. Alltså lite, jag har haft mycket så här, den här kritiska rösten i huvudet som har fått mig att vilja så här, avstå väldigt mycket. Och jag tror att det är därför jag har haft så här. Men en video där, en video där, en video där. Inte att så här, jag laddar upp regelbundet som jag verkligen gjorde förut. Och jag vet inte om det har med vintern att göra. Eller om det har med mig att göra. Eller om det har med mitt mående att göra. Alltså så här, det. Vissa av er vet ju, eller jag har ju sagt det tidigare. Om ni kommer ihåg så går jag fortfarande till en kurator. Och pratar lite sådär ibland. Men nu så ska jag faktiskt sluta gå hos henne för att
jag har börjat må så mycket bättre. Men jag har ju fortfarande mått dåligt, vilket har resulterat i att jag inte laddar upp så mycket på YouTube liksom. Så jag vill bara be om ursäkt för att jag verkligen har varit borta. Och jag har sagt liksom i mina tre senaste videos, jag kommer komma tillbaka, be ready for me. Och så bara försvinner man en vecka till liksom. Så jag hatar att lova saker. Jag säger det jag vill göra. Alltså jag vill uppdatera mig. Jag vill så här ha den här motivationen till att hitta på saker. Jag tror att det är alltså snö. Alltså det är snön som gör att jag vill bara sitta inne och kura ihop mig om dagarna. Jag vill inte hitta på någonting. Så. Men nu idag så sa Bianca, kom till stan. Jag bara, okej, men det snöar. Men faktiskt så är jag fett glad att jag bestämde mig för att åka till stan. För jag har inte träffat Bianca på ett tag nu. Jag vill be om ursäkt för att jag har varit en sån jävla dålig YouTuber. Jag kan typ inte ens kalla mig det längre för att jag knappt laddar upp någonting. Ja, men. Och snart om 2 veckor så ska jag börja plugga matte. För det vet jag att jag har sagt också. Några videor sen. Att jag ska börja, eller att jag ska plugga upp mitt matte 3-betyg för att jag kuggar matte 3. Det är ju inte hela världen så. Då är det bara att göra den här komvux-grejen. Så det ska jag göra i 10 veckor på ABF. Så det ska bli väldigt kul. Jag är väldigt nervös. Jag är väldigt nervös för att se vilka som kommer göra den här kursen med mig. Jag tror att det är det som är mest nervöst. Att jag kommer sitta där med en massa andra människor. Ja, det löser sig. I will update you on everything when the time comes. Men hörni, i slutet på den här månaden så kommer jag annonsa någonting mycket spännande. Alltså mycket spännande, mycket roligt. Alltså delvis, jag kan avslöja lite så här. Ja, det förklarar varför jag var i Göteborg med Agnes och Frida. Som ni kanske såg på min Instagram här. Oj. Det var så kul att vara där med dem. Men ja, så det, gud vad är det här? Det ser ut som Joakim Lundell som bara... Men så det var faktiskt svinkul och ni kommer vilja se den här videon som jag kommer ladda upp. Och ni kommer liksom vilja... Följ mig i slutet av mars för då händer en massa roliga saker. Stay tuned! Ska jag visa vad jag har på mig idag kanske? Det har jag inte gjort. Då som ni ser så har jag på mig en jättefin tröja. Jag vet, det är ju ingen blus och det är ingen stickad tröja utan det är typ en tröja bara. Och den kommer från And Other Stories. Under så har jag en blus från Hugo Boss. Nu ska vi se. Blusärmarna ska vara lite längre fram. De har glidit ner lite. Så. Ska det se ut. Och den är lite silvrig. Det är mamma så jag lånade den för den funkar bra till. Sen har jag ett par blåa jeans bara. De är bara raka ner till. Och byxorna kommer ifrån Naked. Så det här är min outfit idag. Sen har jag lite smycken också. Och då har jag öringen från Naked. Jag har armband från Chiquelle och Camille Brinch. Armband från Iabon och armband från Syster P. Nu har jag inga ringar men jag kanske sätter på det sen. Men nu så ska jag inte göra så mycket. Jag har ändå liksom fixat med allt så. Jag har ätit frukost. Jag ska väl borsta tänderna typ och svara på lite mail eller så. Planera lite podd. Och så hörs vi sen när jag drar in till stan. Nu har det blivit dags för mig att åka in till stan äntligen. Så jag har blivit jättehungrig nu. Så nu har jag klätt på mig. Inte så mycket mer att se men min rosa Max Mara kappa och sen ett par beige Isabel Marant-skor. Det är det jag har på mig. Och sen ska jag ha min Gucci-väska till. Nu går mitt tåg om 10 minuter så jag ska ta bilen ner till Roslagsbanan och sen så tar jag den ända till Tekniska högskolan. Jo, jag ska åka till min frisörsalong och hämta ett schampo som jag glömde ta med mig sist jag var där. Och sen så ska jag möta Bianca vid Östermalm. Så vi drar. Vi gör och temperaturen åker till 2 minusgrader. Nu har jag äntligen mött upp Bianca. Oj vad ljus det var. Och vi har satt oss på Berns och ska käka lite sushi. Välkommen till vloggen. Hon har precis varit på en arbetsintervju. Si. Hur gick det? Kom och köpa klockor på Nymans. Jag tycker hon är så duktig. Du har gått vidare till 3:e intervjun. Ja, exakt. Rekryteringsprocess. Då ska bara kolla hennes police record först och se om hon är kriminell. Ja. Jag är inte det, förhoppningsvis. Ja, bra. Nu har vi fått in vår mat och jag har beställt en tempura vegetarisk maki. Så det är avokado och gurka här i tror jag. Ja.
Och sen har vi lite ingefära, wasabi och chili mayo. Vi har också beställt in 2 glas vin för att fira Biancas arbetsintervju gick bra. Vad tog du för något? En asiatisk caesarsallad. Det ser så gott. Det ser jävligt gott ut. Fräscht alltså. Mumma mumma. Alltså oj, vi är hungrig och sugen på det här nu. Jag och Bianca har nu satt oss efter världens bästa lunch på Vaudeville. Och vi har beställt in 2 spicy cocktail. Kolla hur gott det här ser ut. Vad heter den? Spicy cocktail? Ja, det ser... spicy tuna. Jag bara, nej det är inte middag nu. Så nu sitter vi här, oj. Nu sitter vi här under en värmelampa. Och ska ta ett glas. Alltså jag vet inte vad vi håller på med. Det är liksom, klockan är 3, det är en onsdag. Här sitter vi och dricker drinkar. Hur mår vi? Men hallå, på riktigt alltså, det är fan bra jobbat tycker jag. Ja. Vi ska fira allt möjligt. Så det här ska väl vi sitta och snacka skit och dricka drinkar. Till 12 i natt, eller vad säger vi? Nu har vi beställt in lite edamamebönor och de ryker. Alltså, kolla på det här. Hur gott, hur gott. Jag och Bianca hör nu, fikat klart kan man säga, på Vaudeville. Och nu, alltså nu har det börjat liksom storma och snöa. Och där står vår Uber, vi tänkte ta den till Djursholms torg. Och han ser inte oss. Nej, där är den. Okay. Oj, ah. Masha. Så vi ska hoppa in i den där bilen och åka till Djursholms torg, för där är Julpa som jobbar och hon slutar när vi kommer dit. Hej Jennifer. Hur många minusgrader är det ute? Vad sa du? Ser du graderna? 0,5. Det känns som mer. Ja. Alltså minus mer. Vi har kommit till Piazza Nyhetsholm. Men Uber där, ja. Inte uppåt neråt där, ja. Vi träffade precis Julia, hon är där inne. Vi ska gå runt till bilen och sen så ska vi åka någonstans. Ja. Nu har vi kommit hem till Bianca. Välkomna. Casa de Bianchis. Och nu har vi gjort lite te för att detoxa vårt alkoholintag. Mm. Och sen så har vi fått fram lite cookies och så är Julpa här. Och nu så tänkte vi väl bara, ja men sitta, chilla, snacka lite skit, dricka te. Snacka lite skit. Var lite mer skit. Alla kommer in. Okej, men så vi ska väl sitta här och chilla lite ett tag, lyssna på lite musik och gagga. Gagga som man vi säger. Vi planerar Jennifers framtid. Ja, jag ska skaffa hund. Ja. Eller var det kisse? Okej, okay, alla som röstar för hund, likar. Alla som röstar för katt, kommenterar. Nu har jag lämnat Bianca, vi satt där och chillade och klockan har blivit 5:30. Och nu så tänkte jag ta bussen hem faktiskt. Så eftersom att vi drack vin och en drink förut så kommer jag obviously inte köra min bil. Så därför ska jag ta bussen som går direkt hem till mig. Så får jag hämta min bil imorgon bitti. Men så nu så ska jag bara ta bussen och den går om typ 5 minuter. Och så ses vi när jag har kommit hem. Jag är hemma igen och vi har precis ätit middag. Jag glömde ju helt bort att vloggen är hemma. Men pappa hämtade mig nere vid tåget. Men nu står familjen här och vi ska äta en kladdkaka som vi har köpt. Här, förklara. Jag vet inte vad jag ska säga. De här som brukar göra Dime och Marabou-tårtorna har släppt deras första veganska tårta. Så jag köper den bara för att stötta dem typ. Support. Den ser faktiskt väldigt god ut. Kolla här. Riktigt kladdig glasstårta. Så det här ska vi käka nu. Nu är klockan 8:40 och jag och mamma Hugo. Maträtten är så jävla svår. Va? Sverige? Hallå? Nej. Jag och mamma och Hugo sitter nu i soffan och ska käka lite kladdkaka. Dricka lite cola. Och sen så ska jag nog knyta mig. Så jag hoppas att ni tyckte om att följa med mig idag och träffa Bianca och dricka drinkar. Så ses vi i nästa vlogg. Puss på er!